piece of shit. Hold up, I'll heal you. I'm here. Look at me, come on, this post up. Oh, you need to. Vad säger du? Invite shit. Please, dude, it's not shut. Bekvämt? In this room, man. Kanske mer värme igen. Oh my god. Oh, Which one after me, man? It was just a little. Are you fucking Kidding me? serious? Oh my god. You're fucking alive, dude. Jag är så luttlös med kunt jävlar. Kan fuck er då. Life! Fucking panicka, Mike. Free. Oh shit. Shit, Bill. Det är shit. Are we fucked? Kom in där, tit. Upp och jag. Go so fuck, Frey. Är det bara vi på? You know what to do. Han ska kämpa bara. Varför splitter det? Oh fuck! Oh, nice. Oh my god! Helvete, jag sprang. Vad fan är det? Nice. Han har det bästa vi näkade jag gjort i sitt spel. Holy shit. All right, I need to. Jag var fejrast i alla stadion utanför som åker i kasta. Nej, det var tonåt för det. Levi, kan du shadowplay här där? Question that is fair. Okay, I got this. Oh, okay. Boy, I get. Oh shit! Fuck, Rachel. I'm screwed. Kajero! Hon bastade det. Ja, Rochelle. Hon teleportar ju! No, I won't start him. Okay. What? Jockey ontico. Hunter där. Levi! Oh my god! What? How the fuck? What the shit var det? Yeah, bye bye. Alltså, den här jockeyn är overpowered. Han fucking ninja är med. Levi, han hoppar upp till. Hoppar direkt där ur att domma sig nu. I'm good. I'm here. Oh! Hey. Good day there. To bite my ring. Freak ut att de är. Det var så freaking knackar. Eller tog i black. Yeah. Det ser ut som en zombie det går som späcklan i ögonen. Första reaktionen med shot av mig. Jag tänker. What the fuck? What the fuck, man? What the fuck? Hon åter. Nej, prata hon. No! Vad hände med det? Det var inte shit. En charger. Jag ska det. Skärper. Oh my god. What? Okay. Okay. I gotta be. Okay. Toke. Oh, okay. Jag tog med toke. Hell yeah! My name's William. I own the gun shop. I'm cool with that. Shit! Now, normally when full blood-stained looters The camera is in the middle. Yeah, a bit new, yeah. Baby, all right. I got an idea. Let's steal Kolla that på mamma. truck. Levi! Jag heter just a thing. Är det ju? Är bara det ju? This is. Jag tror bara det var jag. Nej! Problem är... Specken från foton så du vet ni då. Problem är det att zombie kommer här i isen. Nej! Shit!
Well, Det förra mans ting. ella bara inte köta att han treat ut ny. Jag tror nog är färg över Japan. Du måste renna. Okej. Men dock shit. I messed up. Oh my god. You should heal up. Jockey! Who's killing? Fucking Jockey determined för ett där vi. Sånt där fucking där. Ammo here. Klar kan ska renna på mig. First fist. Ja. Bison. Okej då. Point där. Lights off. Åh, vi ska in här, Levi! Vi ska in i vatten. Please! Det är så fucking bänt. Jag vill inte live. För jag brukar medkit, pills. Okej, vi måste renna in i vatten. Okej, vi rennar in. Jag kan börja med dödjat. Och kongrater. Okej, fire. Let's go. Ja, go. Close the fucking door! Kör dem ner! Jag har en väck. Holy fucking shit, Brie! Kör de nya nu? Hon är det, Brie! Oh my god, alla splitter. Hej, är det, Brie? Helt att designen var vill, ja? I allt det där. Visst är det sådana freaking stressande. Brie, okej, vi... Careful. Varsågod! Okej, Det är banan. okej. Open the gate and escape. Okej, den! Den! Oh, fuck you! Kör den! Oj, bilen! Nej, Bjatte! Ja. Ja, okej. Fram. Tror du med? Ja. Hey boys! Färgmåter så in över det så att han... What? I got him! What you buy yesterday? Gick att upp i massen ner. Vad är det? What the fuck? Birdman? God fuck? Ja, man kan köpa Joe istället nu. Yeah? Photo! What the hell, man? Jag ger den uppgåva nu. Gå och sätt sensitivity mikrofon eller ördel. Shoulder. Ja, det är Är du fucking seriös, Ria? Vi är going to actually just nu. Whoa! Don't worry about it. Explosion, man. Don't worry about it. I'm cool. It's cool. Cool. Alright. No doubt. Släpp! Nice. Okay. I got you, man. Jeez. Moist. Cruiser! Shoot Ashley! Have you hit the skeleton? Okay. Problem. Den chipper on! Kvar han ligger. Kui. Ja, sarstu kviben, jag vet. Jag vet inte det då, eller? Du styr du? Nej, jag får inte ett kors nu. Ja, Levi styr du. Det är styrk. Inte styr. Jag håller med då. Dejligt. Vänta oss. Good Ja, shit! kan man pladdra ner dit? Flyger reaktioner upp och inte styrt det. Vi sitter fast där. Okej, Ben.
Minns helt, det må være sånn her sentimentale musikken. Is it? Nei. Ok, jeg står bare med. Jeg skal ordne. Hessen. Perfekt skottelmusikk. Jeg har stemmet ditt. Oh ja. Ja. Pleasure Boys. Nej, My Crew, va? Ja. Yes. Boys. It's been a pleasure. Arja, hade gamla drottene. Vi tar överlevat till Kraken. Barely. Ja. Oh nej! Oh god! Hicka shipment med han. Kom upp till huvudflaten, hicka shipment. Look at that beaut. Look at her go. Det var henne att sanken ända jag snackar nu perfekt. Jag känns så.